Och vad har du tyckt om drivmedelspriserna som har varit? Alltså det senaste har blivit katastrof. 20 spänn, 20 kronor per liter liksom, det är helt okej. Okay. Men nu är kostnaden 25, över 25 till och med. Och det har varit 28 också. Och åker själv från hemifrån till jobbet 45 kilometer enkel och 45 kilometer tillbaka. Och det är otrolig skillnad. För ett och ett halvt år sedan kanske tankade jag en hel tank för 1000 spänn. Men nu är det på 1700. Ja. Vad har du tyckt om drivmedelspriserna som har varit? Ja, men de har varit jättetråkiga. Har de varit. Menar att hur de har höjt dem så mycket? Ja, jag vet inte, någonstans måste man ju täppa till hålen ifrån sig. Det är förmodligen det, men sen är det väl skatten. Tycker du att de har varit, att det har varit för dyrt med drivmedel? Definitivt. Definitivt. Hur har det påverkat dig? Ja, jag vet inte, man planerar väl kanske lite mer körning och så vidare. Och så kanske, men man skippar väl vissa onödiga saker då, men det är väl det. Alltså jag kör ju diesel och det har ju höjts en hel del. Har det påverkat dig mycket? Ja, det har det gjort. Idag så gick regeringen ut med att drivmedelsskatten kommer att sänkas till EUs miniminivå med start vid årsskiftet. Ja. Vad tycker du om detta? Det är jag bara glad för. Ja. Det innebär en sänkning på 1,64 kronor för bensinskatten och 43 öre för dieselskatten. Tror du att detta kommer göra skillnad? Ja, all sänkning gör väl skillnad, tänker jag. Det låter väl positivt, tycker Ja. jag. Ja, men det kommer jag göra absolut. Vi är två som, min fru pendlar ju och jag pendlar. Så absolut. Ja, det har de sagt tidigare också. Så jag vet inte hur ska man tro på det. Ja, det kommer inte hjälpa något. Ja, räknar man till exempel 43 år, ja. Vad blir det? 43 kronor på 10 liter. Nej, på 100 liter. 43 kronor blir det. På 4,3 kronor blir det per 10 liter. Så för mig så kommer det kosta på 20 spänn billigare. Och det är ju inte hjälpsamt. Men det var väl på tiden. De gick väl till val på att de skulle sänka med 7, 8, 9 kronor. Och kommer att sänka med 2 kronor kanske. Innebär en sänkning på 1,64 kronor för bensinskatten och 43 öre för dieselskatten. Det hjälper ingenting, men nej, man säger att man sminkar upp det bara, ingenting annat. Vad säger du om att regeringen idag har gått ut med att drivmedelsskatten kommer att sänkas till EUs miniminivå från och med nästa år? Det känns som ett steg i fel riktning, men jag förstår folk som bor ute på landsbygden och kanske behöver sin bil mer än vad jag behöver. Så för dem är det bra, men jag kan tycka att vi som bor i städer inte borde ha sänkt skatt på det. Och den här sänkningen då kommer innebära en sänkning på 1,64 kronor för bensinskatten och 43 på dieselskatten. 43 öre Ja. på dieselskatten. Ja, alltså det är bättre att sänka på bensin än på diesel, tyvärr. Men som sagt, jag tycker väl kanske inte att det bör sänkas alls, men jag ska inte föra talan för hela svenska folket liksom.